Hej och välkomna allihopa till SM-kanalen. Tredje avsnittet av vår Terraformacraft-serie. Och vi har... Byggt ett hus. Precis. Simon, du stal mitt intro. Nej. Jo, du sa hej och välkomna allihopa. Jag har bara Allihopa. lånat det. Ja, visst då. Jag som säger så. Sa inte Ja. tillräckligt snabbt då. Nej, precis. Nej. Vi bygger ett hus. Fan, Som fan. vi började på förra avsnittet. Eftersom du har kameran så är du går omkring. Jag Så filmar att lite. vi har fint. Vi har gjort lite omvänt så att isoleringen är utanpå taket. Men det är nog okej. Okay. Det är nog helt okej. Halvtak. Så har vi våra fina supply utav logs här vid sidan. Ja. Jättefint. Så om vi går in här ska vi visa. Öppnar du dörren åt mig? Tackar. Varsågod. Här inne så har vi lite simpelt än så länge. Inte så jättefint hem till er. Det är ett hus, vi har tak över huvudet. Ja. Vi har mina hundar här. Och går vi ner här så har vi källare. Vad tycks om det här? Så vi behöver de här stödpelarna för annars rasar golvet eller Eller taket. taket. Taket in. Taket rasar in. Så att här nere har vi allt som vi inte vill ha där uppe. Ja. Ja, men det är väldigt fint. Det är väldigt fint tycker jag. Kanske För skulle behöva en till stege här sen. ja, men jag orkar inte göra det nu. Jag har inte Nej. så mycket pinnar. Nej. Så att jag tycker vi börjar med att gå och kolla på din charcoal pit som vi började förra avsnittet med. Ja, Eller det börja, gör vi. ja det, vi börjar väl förra avsnittet med Exakt. Nej, shit, shit. det. Gå inte igenom de där buskarna Simon. Ja, jag visste inte. Jag trodde de, jag hade bara sett dem där borta så att jag skulle slippa gå igenom dem, men tydligen inte. Är det höst eller sommar eller vår eller Jag kan vinter? kolla. Det är Exakt. sommar när jag kollade sist. Det är sommar fortfarande. Bra, då har vi fortfarande Och det är mycket. någons födelsedag idag. Va? Det är Biox birthday. Vi? Jag tror att det är typ skaparen av moddet eller någonting. Jaha. 31. En Biox birthday. Oj. Nej, min kör mycket. Nej, vänta. Min water jug gick sönder. Jaha. Tur att jag gjorde två stycken. Kan det gå sönder? Nu kan de. Om man faller eller? Nej, man dricker för mycket. Ja, bra jaggs det gör det Simon. Förlåt. Gå sönder om man dricker för mycket. Ja det är så kära. Du har gjort väldigt bra keramik. Ja, tack. Muggar. Det här ser lovande ut. Ja, kolla. Nu ramlar jag ner då. Ja, det är för att jag hade sönder blocket det stod på. Jag har inte pickaxe. Ja, man kan använda Nej, man spade. använder spade tror jag. Ja det gör man. Oh. Ja, det var den spaden där. Måste jag göra en till. Oh. Har jag inga pinnar på mig eller? Hacka några löv. Ja. Pinne? Nej. Pinne? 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 Kom igen, jag vill ha en pinne. Där är en pinne. Bra. Ska vi se, jag fick två pinnar. Jag tror att det är ganska mycket charcoal så du behöver inte ta allting. Ja men det är bra om vi tar allting så det inte ligger här och skräpar. Okej. Eller vad tycker du? Ja, visst, du kan ta alltihopa. En hel del var vänta. Det Ja. var en hel del. Se. Vi kommer ju inte behöva använda logs. Nej, precis. Nu kan man göra en sån här riktig ugn också istället för en sån här Ja. hål i marken. Ja. Liten eld. Istället för grillplats så kan vi göra en riktig ugn. Hopp. Wow, okej. Det gick snabbt. Det Det är gick snabbt. fysiken i den här modden nu. Ja. Har vi hittat några ore som ligger omkring? För nu har jag gjort en prospector's pick så jag kan kolla om det finns mycket eller lite. Så vi behöver liksom metaller så man kan fortsätta. Ja, är det efter mig? Nej, det är det. Ja, det är det. Nothing of interest. Vart tog du vägen? Jag vet inte. Jag sa att jag var efter det så försvann. Ja. Jag är här bakom träden. Vad är det där? Bakom, det finns många träd här. Nej, det är sant. Ja. Vi springer omkring här. Vi hittade ett ställe där det fanns ores vi kan gå till sen.
Trevligt. Jag har oh, ingen vänta. pickaxe. A small sample of yet. Vad är yet för någonting? Yet. Vänta, Motor. Kan jag kolla lite snabbt vad yet är för någonting? Det var ett snyggt yet berg. Är alltså yet. Vad är yet för någonting? Jaha. Yet är useless, du sa också. Okej. Ja, då fortsätter vi. Ja. Vad är de här stenhögarna till för? Åh, kolla, här är fåglar. Jag vet inte. De där fåglarna kommer inte göra mycket. Med. Nej, jag kan döda dem sen. Du kan döda dem. Nu. Inte nu kanske. Nej, inte nu. Vi behöver en ko, för vi behöver en säng. Vi behöver en ko. Mm. Får, har vi hittat får? Får har vi hittat, men vänta, de gav någonting. Oss inte så mycket. Vi fick liksom bara massa kött. Limonit. A very large sample of limonit. Okej, okay, här ser det ut som att det ska finnas. Simon, Simon, ja. Buskar. Buskar? Här. Oh, eller vänta. Någonting. Åh, oh, vad är det här för någonting? Ska jag testa? Ja, prova sönder. Det är, ja, ah, det är gul. Bara paprika. Ja, paprika. Kan jag prova att ta, få lite seeds från det? Ja. Får man seeds från den här? Man har sönder plantan, då får man seeds. Annars brukar fröna finnas i... Ta alla seeds. Annars brukar fröna finnas i frukterna, men ja. Ja. Det var mer här uppe. Här finns limon. Ja, ta dem så fortsätter jag gräva efter limonit. Det är verkligen, verkligen frukt. Vänta, vad är limonit för någonting då? Limonit, låt som någonting. Du som missar, Simon. Det är järn. Oh, järn. Det behöver vi ju. Inte nu kanske, men alltså, det är bra att vi har det. När vi kommer in i järnåldern, när man kör det här modet så börjar man liksom i stenåldern, så går man till bronsåldern, så kommer man in. Vet du vad, vi låter det här vara tills vidare. Sätter ut en... Japp. Yep. För vi behöver ju inte järn nu. Solen på väg ner, Simon. Va? Redan? Ja, redan. Ja, oh, herregud. Vad det blir natt. Åh, oh, titta, jag hittar någonting. Ja, oh, här är a large sample of bismuth. Nej, bismuth. Bitomius. Nej, bitomius. Jag hittar kasterit här. Kasterit? Kasterit. Här. Medium sample. Nothing. Large sample. Very large sample. Okej. Okay. Vi har inga torches så vi kan inte markera. Vänta. Very large. Nothing, nothing. Very large, very large. Large. Här ska jag gräva ner sen. Där. Varför just där? Här är very large. Jaha. Jag tror att vi har hittat Simon, det. Simon, var försiktig. Absolut. Det börjar bli natt. Kan vara bra att ta sig tillbaks till huset. Japp. Där borta. Vad håller du på med? Kommer du? Du skadar mig. Förlåt. Jag går tillbaks. Här är en andra träd. Perfekt. Kan vi hacka det sen? Vadå perfekt? Jag kan hacka det sen. Jaha. Det är inte direkt träd som vi behöver nu. Vi behöver överleva. Ja, och där borta huset. Var har vi gått? Någonstans har det gått, tror jag. Okej, okay, det gäller att överleva sträckan dit. Oh shit. Aj. Du tog den dumma vägen. Aldrig. Jo, det gjorde du. Aha. Du tog ju skada. Ja. Här har vi Bambi. Bambi, ja. What? Eller en av dem i alla fall. Det här huset. Det är så fint. Jo, tack Simon. Varsågod. Så. Okej, här. Liksom på natten är det för farligt för. Varför ställer sig alla de där upp? Jag vet inte. Limonit. Sätt dig ner. Sätt dig ner. Sätt dig ner, era dumma. Så att nu gör Simon en magi som jag inte förstår mig på. Va, vadå, vad gjorde jag? Nej, jag öppnade, ja, du öppnade på en kista. Ja, vad tror du att jag gjorde? Jag gjorde någon magi med smithing. Ja. Nej, det kan jag inte göra. Har inte hittat någonting. Nej, men eftersom natten mest består av oss och, som gömmer oss i ett litet fint hus som vi har byggt, så hoppar vi över tills det blir dag igen. Japp. Yep. Och vi är tillbaks. Japp. Yep. Det regnar, det är jättekul. Ja, inga monster dör. Nej. Inte heller kul.
Ska fylla den här med körkåser. Japp, 8 stycken. Det spelar ingen roll, det är bara att fylla egentligen. Tror jag. Är det ja. 8? Ja. Sådär. Det var dramatiskt. Ja, men nu är det en sån där i alla fall. Ska jag bygga tak över? Ja, det kan du göra. Det blir coolare då. Eller du får inte ha... Det får inte vara ett... Det måste vara en tunnel upp i luften. Eller, det är ju ett sak. Det är ett sak. Av... Som ja. Jag gjorde där. Ja, visst gör det. Se. Jag har inga logs på. Jag tar log. Då ska vi se. Support beam. Någon som vill veta hur man gör en support beam. Gör man i stort sett bara så här. Man sätter sågen där. Så har man 8. Så gör vi. Vi har ett horisontellt. Så vi gör 8 vertikala till. Mm-hmm. Så tar man dem i hotbar. Kommer jag så här. Kan vi alltså? Nu måste vi bara hitta på ett sätt att sätta dem där uppe. Upp. Det är en konstig bugg med det där som jag inte kan sätta dem i mitten. Aha. Utan de hoppar ut så där. Okej. Okay. Det är därför jag tog skada. Har du pickaxe? Jag har ingen pickaxe. Jo, det har jag. Kan du ha sönder den här? Ja. Jag har en hel hög med seeds i alla fall, så vi tänkte plantera lite ja. Grejer. Då. Men ska jag tända eld på det här? Nej. Vi ska inte bränna någonting nu. Okej. Okay. Så att seeds. Ja, det regnar. Men... Så vad är det för sorts seeds? Åh, ja, det är potatis, gul paprika, sojabönor, röd paprika. Ja, jag tänkte, oat, ris, vete, tomater och röd paprika. Simon har nämligen gjort sig själv en hoe. Ja, yeah. Av brons. Så. Och det var lite till det. Jag tror man kan plantera det i saltvatten. Jag kan kolla. Ja, det ja, jag håller på att fylla på den andra tunnan här. Jag gör det. Jag planterar här borta vid saltvattnet istället. Det finns ingen mark att plantera på. Okej. Okej. Ja då. Vattnet vill inte fyllas igen. För mig. Det är det ju fyllt. Det är inte för mig. Nej, okej, men det är det. Ja, nu vart det. Nej, det ja. Vart det inte. Aha. Ja, där. Ja. Ja, det, där är Bambi igen. Så jag vet inte om jag ska plantera någonstans. Hitta ett bra ställe, Simon. Ja, visst. Jag kan plantera det bara längs den här lilla kusten, ska man så säga. Strandkanten. Vart tog du vägen? Ja, här borta. Då vet du vad jag är, va? Ja, det är liksom... Bara längst här tänkte jag plantera. Bara drrrt. Det är som när farsan frågar mig vad jag vill äta till middag, så är mat. Ja, det är väl bäst med mat. Ja. Men det, jag vill bara försäkra mig på att jag får någonting ätbart då, inte jag vet inte, skruvar, spik. Ja. Okej, det har varit pinnar. Yes. Jag är helt hundra på att det här får vatten. Är det fukt? Oh ja. Allt får för vatten. Jag har kollat. Bra. Vi får koll på det. Om det börjar bli vinter och kallt så borde vi packa upp seedsen. Så de inte fryser ihjäl. Exakt. Kan sluta regna. Ja, eller hur? Varför öppna menyn? Jag har fortfarande sommar, bra. Bra, bra. Då har vi nog tid. Jäklar mycket seeds du hade. Visst. Ännu mer. Så, vad planterar du nu? Jut. Det man gör rep av. Ja. Så är våran tunna klar? Vi behöver hitta en kossa. Våran tunna är klar, Dennis. Färdig. Ja, med ljusfiber.
Kan vi göra rep? Oui. Ska bara fylla på den där. Shit. Bambi. Lika bra att fylla på tunnan. Mm. Vad är det för sten, tror du? Är det salt? Nej, det är granit. Granit. Kan man inte göra något snyggt med det? Jag vet. Eller? Jag vet inte. Okej, då ska vi se. Prova att göra rep då. Mm. Då har vi rep. Kan prova att göra till rep. Ja, perfekt. Funkar det här då? Om jag... Det är en massa seeds. Jag tar tag i... Jag tar och tar tag i Bambi här då. Huh! Ja, Bambi! Nej! Bambi! Sitter fast ändå. Du sa. Bambi, kom, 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 kom. Vi måste göra en hage åt honom. Ja, ja du. Ja, Bambi. Oh, där är min köttbit. Bambi, kolla inte. Ja, men det var grits. Det jag tog upp den. Där, där, där. Tack. Vi måste stänga in honom någonstans. I vårt hus. Ja, han kom in. Kommer han in genom dörren? I vår källare. Kommer han upp för den här berget, undrar jag? Ja då. Det är väldigt komplicerat. För en hjort, ja. Ja. Vad är det jag menar? Kan han springa till rätt håll? Tror inte det. Jag tror inte jag går en omväg vid Bambi, för Bambi verkar inte ha tillräckligt mycket. Nej, han dog. Va? Va? Jo, Bambi dog. Vi gick självmord. Rakt framför ögonen på mig. Hopp. No, okej. Okay. Tråkigt. Ja, men då har vi mer mat i alla fall. Ja, det är sant. Så vi måste laga innan det. Kommer min hund? Från ingenstans. Jag går snabbt upp. Han längtar efter huset. Står fortfarande och stirrar in dörren. Jag går innan det blir natt, så sticker jag snabbt i min lilla gruva som jag inte visste. Allting låg. Det här är medium. Vi behöver... Vi har en kossa så vi kan göra säng. Ja. Och nu har jag väldigt mycket kött på mig. Jaha. Det är bra. Jag borde stänga in mig här så inte grejer kan attackera mig. Så. Hundarna vägrar att sätta sig. Mhm. Prospector. Very large sample. Varför är det very large som jag hittar ingen? Var tog du vägen? Jag gick ner dit vi hittade tetrahydrit vid stora träden. Aha. Där borta. Wee wee. Det är hög natt. Mm. Ja, jag måste i alla fall laga lite mat. Gör det. Gjort. Ska vi se. Jag har fyra ben på mig. Varför kan inte jag? Ingen har ben? Nej. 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 Simon, vi planterade inte ris. Gjorde vi inte? Eller jo, det gjorde vi. Jo, det gjorde jag. Hur tillagar man ris då? Ja, det vet jag inte. Den enda man i vår källare. What? Okej. Okay. Lägger in lite kött här så att det inte blir dåligt i alla fall. Oh yes, jag hade tortis med mig. Jag var grym jag. Plocka upp den där, tack. Inte mer kött. Very large sample. Jag får hitta ingenting då. Okej. Okay. Hindrar ceramic vessels decay. Ja. Yeah. Prott kött. Men inte... sakta ner, ja. Ja, det är bra. Och som det står i källaren så saktar det ner ännu mer. Metod. Oh, lammkött. Skulle faktiskt vara gott av lamm. Ja. Vem vet. Kött. Kött. Jag hittar någonstans. Lägga köttet. Innan det blir dåligt. Ah, jag tillagar det bara. Kevin. Upp. Oh. Går det bra? Det går bra.
Så det är ett sätt att få kabelström på, antar jag. Ja, just. En logg behöver jag. Och så tänder man eld. Och så väntar man på att köttet ska tillagas. Kan jag inte bara hitta den här klassmetallen någon gång? Vad händer om jag lägger en sten där? Traces nu bara. Small, medium, nothing. Very large. Very large, nothing, nothing. Jaha. Går det bra för dig? Jag vet inte. Jag vågar liksom inte gå dit. Det är lugnt. Jag kanske dör. Det är tråkigt, tråkigt ändå. Ja. Tråkigt för alla. Ja. Så att du letar efter ores att hugga. Ja. Och jag letar efter någonting. Pinne. Pinne, ja, varsågod. Ja, varsågod. Jag hittar en till Bambi. Ja, nice. Har du med jut? Ha, nej, har du? Nej. Har du sönder snören, eller? Repet gick sönder när Bambi dog. Va? Ja. Oj. Och så till att när vi hittar tjuren Ferdinand så ska vi se till att han inte dör. Ja, tack. Det vore kanske bra. För att han inte följde det. Jag menar, nej, han bara sitter och luktar på blommor. Luktar på blommor, ja, precis. Ja. Julafton med Kalle Anka. Ja. Klockan 3 på julafton. Varje julafton. Every day. Every year. Vart tror du väger, Simon? Jag kan inte hitta dig. Nej, jag vet inte. Vet inte vart det är. Nej, ett hål någonstans. Ja, det är en bra beskrivning. Jättelätt att hitta dig nu. Visst. Ja. Ungefär. Det känns som att avsnittet ska börja. Ja. Men Simon, vart är du? Jag är ett hål. Du kan inte avsluta utan dig. Okej, okay, jag kommer upp. Ah, shit. Fastnade sten. Visa dig själv. I shall show myself. Åh, nej, en spindel. Spindeln kommer döda mig. Om jag inte springer. Kan mitt tangentbord fungera? Varför kan jag inte springa? Dennis. Vad är du? Var är du någonstans? Jag är vid huset. Men jaha. Aj då. Jag är lite zombie-outrun. Jag vet inte var du är. Jag gick till träden, de stora höga träden. Stora höga, vilka stora höga träd? De här som är byggt vårt hus av. Du var inte där. Jag var visst där, i ett hål i marken. Nej, det var du inte. I ett hål i marken. Titta vad Gud. Titta bara på den där spindeln. Ja, stängde ut din hund. Spindeln som gjorde det. Spindeljäkel. Dö. Där dog den. Där dog han. God. Och med det så tar vi och avslutar avsnittet. Ja. Så gillar ni videon. Ni kan gärna lämna feedback ner bland kommentarerna. Jag har varit Dennis som filmat. Och det var Simon som inte filmat. Ja. Vi önskar alla en trevlig dag, natt. När ni nu tittar på det här. Vi syns nästa gång. Hej då. Hej då.